Hej och kväll och välkomna. Mitt namn är Ricardo. Jag tänkte berätta för er en dikt eller en låt egentligen som jag skrev för några år sedan då, när det var vändpunkten i mitt liv. Jag tycker att den är stark nog att tala sitt eget språk. Dina ögon var min spegel. Jag såg på mig själv. Min rädsla blev din smärta när jag kränkte dig. Skammen den kväver mig. Förlåter du mig, älskade vän? Bara vara fri tillsammans med dig. Himmelens alla stjärnor vill jag skänka dig. Bara vara fri tillsammans med dig. Ljuset i mitt liv älskar bara dig. Mitt brustna hjärta, bottenlösa sorg, tidlösa längtan att få bara leva med dig. Sträcker ut min hand. Jag får vad jag ger. Jag får vad jag ger. I ett hav av ensamhet fryser blodet till is. Blåkalla skuggor sveper över mig. Lämna aldrig mig ensam där igen. Service. Som på beställning. Ja, och för mig har ljuset betyder väldigt mycket. Och här är fantastiska ljus, och vi alla är ljus, tycker jag, inom oss. Som sagt, jag tänker sjunga den här lilla lågan, för den tycker jag är så fin. Den vill jag dela med mig av till er. Tack så mycket.